Frågan är inte varför jag valde att bli officer. Frågan är varför jag är kvar som officer. Och det är för att det är ett väldigt omväxlande yrke. Jag har varit på trupp i 10 år och jag har varit i staben i ett halvår. Det är det som är lite roligt med Försvarsmakten också. Det är ganska öppet. Man har möjlighet att inrikta sig på massa olika plan. Vi vill ju ha bra chefer och då måste vi ge varandra konstruktiv feedback. Och det är Försvarsmakten ganska bra på. Övningen är en jätteviktig del, för det är där vi får göra fel. Det är när det kommer till den skarpa delen internationellt och nationellt som vi ska göra rätt. Jag heter Sofia och tjänstgör som stabsofficer på Livgardet.